varsitt håll i tabellen. Elfsborg med fyra raka segrar i bagaget och en andra plats inom räckhåll. Nu ska vi se. Här kommer ett utkast från Valdimarsson. Och Johan Larsson hittar ner för Ondrejka. De får in. Och här är Gudjonsen och här är 1-0. Här är 1-0 för Elfsborg. Thelin får jubla. De har nästan inte haft någonting på hela matchen. Ondrejka med inspelet. Gudjonsen med nicken. Tillresta. Boråsklacken får jubla. För det är gästerna som leder. 1-0. Rosh Bjarnason. Bjarnason med bra fart. Avblåsar också! Vilket mål han gör i ställningen! Så kan man också göra! Kostrup. Alsanasi 2-1! Drar den mot närmsta och i mål! Det går snabbt. Elfsborg får kvitteringen direkt. Och vilket leende han kostar på sig. Jimmy Thelin vid sidan. En strålande start på den andra halvleken. Betalar av sig omedelbart för Elfsborg. Lars-Arna kommer här. Och så studsar det rätt! Melker Hajer gör sitt första allsvenska mål. Det är 3-2 för Sirius. Ondrejka. Vidén kommer ut och möta honom. Jack Cooper, landskjuter i mål! Det är 3-3! Han gör sitt första allsvenska mål! Till slut ändå! Jack Cooper, Love och 3-3. För segermålet. Hult på små yta. Hittar den där. Och här kommer skottet från Johan Larsson! Och det är 4-3! Det är 4-3 på några få minuter. Så har Elfsborg vänt. Och det är ju Sirius som är bra på att vända matcher. Men det går åt andra hållet också. Marcus Mathisen med höger precis utanför. Det hade ju... Vad ska han hitta på? 94 minuter passerade. Skicka in den såklart. Mathisen är där! Och nickar mot mål och precis utanför. Och det är slut! Det är slut. Och titta på Christer Mathiasson. Han tror inte det är sant.